Djurgården var ju alltid drömmen såklart. Som, jag har varit djurgårdare sedan Mickes brorsa Lillkenta flyttade från Huddinge till Djurgården. 82 eller vad det nu kan ha varit. Sen så gick mitt kontrakt med Huddinge ut. Djurgården tog kontakt med mig. Challe skulle flytta till Schweiz. Peter Nilsson skulle byta klubb, så de hade lite centerbrist där. Och det var inget att snacka om, såklart. Det var ju bara att skriva på papperna och försöka ge en riktig chans och ta en ordinarie plats i Djurgården.